är bakom dig. Va? Det är bakom dig att se på. Det är jag som går tid på nu. Va? Du ser att man sätter liften. Så du får 50 spänn för det? Jag har filmat ett tränar. Jag har sett att jag filmat tränar. Och sen att stoppa det. Varför skulle du få 50 spänn för det? Jag vet inte. Vad sa du? Han måste ju vara bra dum i huvudet. Han är på 16 så är det liten. Och så vänster. Syns det bra? Jag vet inte. Ser bara ditt huvud nästan. Va? Ner lite? Nej, ja, det syns. Stoppa. Nej, jag vet inte hur man står.